Hejsan, Tobbe här. Det är den 5 maj. Ny helg vecka. Långa jobbiga helger, men så är det. Hur som helst så tar vi en titt på SKF som jag pratade om igår, eller förlåt, i fredags på ETP Direkt. Och då sa jag i kursen befann sig här att nu är vi uppe i den zonen där vi ska titta efter negativa omslag. Och det har jag sagt tidigare att vi är uppe här kring den här regionen i SKF efter ett dödskors som vi har här och negativ marknadsfas för tillfället då. Då ska vi leta efter negativa omslag och ta position för nedgång. Som jag sa i fredags också. Nu har vi haft en kraftig uppgång de senaste 2 veckorna och gummisnodden är hårt spänd på ovansidan. Och om vi bara tittar på när kursen har stigit så här mycket på 2 veckor, så här hårt spänd gummisnod, så har det här utseendet inträffat 127 gånger de senaste 17 åren i den här aktien. Och i 58% av fallen så har kursen stått lägre om en vecka. Men om vi då bara tittar på den här marknadsfasen, så här hårt spänd gummisnod och en negativ marknadsfas, ja, då filtreras ju jättemånga signaler bort. Från 127 så sjunker det till 35. Men det är ju så, när vi lägger på mer filter så tappar vi ju signaler, men edgen kan ju öka och det gör den också i det här fallet. Då stiger det från 58% till 69% av fallen att kursen har faktiskt stått lägre om en vecka. Det innebär att, som jag bedömer det, vi har goda förutsättningar för en nedgång i Electrolux på en veckas sikt. Och det är faktiskt en ganska skaplig edge, den ligger på över 1% om vi tar hänsyn till marknadsfasen på en veckas sikt.